Hallå internet! Um, en sak idag tänkte jag skulle handla om att jag kanske har knäckt koden. <laughs> och det här kommer säkert inte att låta speciellt revolutionerande för många av er, men jag, min förklaringsmodell för varför så många så smarta människor avfärdar AI och säger det i kass, har kanske äntligen trillat på plats. Och som sagt, det kanske inte överraska dig det minsta, det kanske inte känns liksom så här omskakande, men jag har varit så förvirrad över det. För det. Jag, jag tycker så här, är man smart... Förlåt om jag delar in människor i smarta och mindre smarta, det låter ju hemskt. Men så här, då, människor som brukar vara öppna för förändring och som brukar ändå liksom så här kunna analysera situationer och som sitter på en, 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 en djup kunskap och områden som jag respekterar dem för och så vidare. Väldigt många av de människorna har bara stött bort AI så här och sagt att ja, men det där är bara ordsoppa och den har, eh, den har fel i allting den säger. Och jag har liksom inte kunnat få ihop det i huvudet. Men jag tror det är så här, um, vi kan backa tillbaka till en post som Ethan Mollick, ni måste följa Ethan Mollick, han har ett nyhetsbrev som heter One Useful Thing och han och hans fru Lilla Molik, de gör en podcast med lite ojämna mellanrum och de jobbar på Wortham University som professorer där och skriver och bevakar AI. Och Ethan han skrev en bloggpost den 16 september 2023 och jag har skrivit om den i mina sociala medier men eftersom jag inte gjorde en sak idag då så har jag inte gjort en sak idag om detta så nu är det hög tid. Och han har ju svaret på varför det blir så här egentligen. För att han pratar om en stor studie man gjorde tillsammans med BCG, konsultfirman Boston Consulting Group. Där man eh, gjorde A B-tester med konsulter som fick göra olika uppdrag och så benchmarkade man dem. Och, och halva gruppen fick göra arbetet tillsammans med AI och den andra halvan utan AI. Och då kunde man se det här ungefär som Salman Khan berättar om när han säger att AI är lösningen på the two-sigma problem, alltså Bloms two-sigma problem. Att, att man får en, en sån här stor stepwise change i kapabilitet och förmåga hos de som inte redan ligger på toppen. Och det är så tydligt när ni tittar på den här bloggposten sen, för den ska ni gå in och läsa, hur man kan se att det som händer, det är inte att du höjer taket speciellt mycket för de som redan kan en massa saker. Du kan höja taket i produktivitet och så vidare om de lär sig använda verktyget, men du, i, vad ska man säga, i kvalitativt utfall så höjer du inte taket för att de bästa människorna är redan bättre än vad AI är, så som det ser ut just nu. Men för de som inte har specialkunskapen, så reser det golvet avsevärt. Och det är ju en fantastisk effekt att ta vara på, men utmaningen är en smartskalle när någon av de som ligger där ute som verkligen är experter och kan sin domän. När de testar AI så gör de det ju genom att testa AI inom sitt specialområde. Och det har ett jättevärde naturligtvis när vi ska utvärdera AI och när vi ska sanity-kontrollera, när vi ska göra en sån här sanity-check på utfallet och svaren vi får av AI. Att vi kan liksom låta riktiga experter titta på det och säga, där blir det rätt och där blir det fel. Och så använder jag ofta det på de områden där jag vet att jag har en specialkunskap. För då kan jag se skillnaden mellan GPT 3.5 och GPT 4 och så vidare. Jag kan liksom, jag kan utvärdera AI. Men när jag ska använda det praktiskt så ska jag ju använda det på de områden där AI kompletterar mina egna brister, alltså där jag själv saknar förståelse. Ehm. Och det är ju det som är problemet. Va? Man går alltså in i en utvärdering av GPT-4 med helt fel förhållningssätt. Det är som att du är en, en skogshuggare som är van att jobba med en motorsåg och så helt plötsligt går du ut i skogen med en schweizisk armékniv. Och det är ju klart att du tycker att den är usel. Så, det, det var hela en sak idag egentligen, att vi ska försöka hjälpas åt och skriva till konversationen runt AI. Och det kommer naturligtvis att komma en dag, och vi ser det redan på vissa områden. När vi tittar på eh, skriva kod till exempel så säger de flesta att den är mer som en seniorutvecklare än som en juniorutvecklare. Men på många andra områden så är det mer den här juniora kompetensen som vi ändå kan ha otroligt mycket nytta av om vi tar det för vad det är. Och den här Towers and cyborgs and the, and the jagged frontier, det handlar precis om vad är det egentligen vi kan använda AI till och när ska vi inte använda det. Så den ska du in och läsa och så ses vi för en ny ensak idag snart.